Jag har Jonas byggt skärmar här på lastmaskinen. Ja, det jag håller på och gör, det är nya roderhylsor, eller man ska säga. För det är den gamla, så blir det två nya då. Så det är det jag håller på och svarvar på här. Så nu är innerdiametern bra, så ska jag svarva ner den här då. Och så blir det en liten kant här upp. Precis som den där. Så då. Och brorsan, han håller på och hjälper farsan. Det är pappas båt då. Som han håller på och bygger om. Så farsan ska väl riva hytten här, så tror jag den kommer bli en meter kortare där. Och så vill han ha en negativ vinkel på rutorna så. Lite framåt så. Och så vill han inte ha inombordare, så den är urslängd. Och så blir det så här ett bracket, eller som en kassett här med, som man kan hänga en utombordare på. Och de klara för avhämtning. Ja, då var jag ju färdig med de där roderaxelhylsorna, eller vad man nu kan kalla det. Så nu är jag tillbaks här igen och så är det väl lite sjösättningar här då. Nu tittar solen fram här, det är ju kallt som sjutton, men skönt när solen tittar fram. Så nu ska den här ner då och slängas i. Den stod givetvis längst in, det står ju alltid fel nästan. Så jag har fått flytta ut lite båtar. Och så har vi en till jag ska plocka där inifrån när jag sjösatt den här. Så då får jag plocka ut lite båtar till och så får man ställa tillbaks dem där. Så är det. Men det här är ju bara att fräsa ner med. De här kan man ju, i förra videon sa jag att det åkte så långsamt här, men det är ju mest med segelbåtar. De står ju lite sämre. En motorbåt har ju en lång, oftast en bra och lång köl som den står på, och så har den bara lite stöttning upp sådär. Medan segelbåten står ju ganska mycket på kölen, och så har den ju även sina små stötter då. Och så blir det ju en liten grop så där om man åker, så blir det att det gungar till ganska mycket i segelbåten när de är så höga så där. Men en sån här, där kan man ju köra på lite bättre då. Så ja, det är bara att fräsa på här. Så i förra videon sa jag ju att vi tog ju kort på alla så man kunde titta hur vi hade stroppar och sådär. Men det är ju mest bara sådana här, kanske som hon stod med mast på, som kan vara skönt att veta när man börjar lyfta. Eller ibland när man tar upp på hösten och veta vart drevet sitter och propelleraxel. Men för det mesta tittar man ju inte på det där. Men det är skönt att ha. Så där någonting tror jag blir bra. Den eventuellt kanske skulle varit bakom där. Men den hänger nog med ändå. Och se så man inte fångar något sånt här. Precis så där kan det ju bli. Och där. Spänner vi lite. Se så det inte hakar fast där bara. Där tror jag. Så långt bak som möjligt där. Och så ser vi ju kroken är där uppe. Och vi rakt ner här. Så det är ju, då om tyngdpunkten ligger här någonstans i den här linjen, så kommer han ju lyfta rakt.
det som kan vara, det är ju till exempel en segelbåt som är väldigt bred om rumpan här och så smalnar den av väldigt mycket. Då kommer ju det bandet spännas upp först. Då blir det ju att oket kommer göra så där. Och då blir ju taget längre bak, alltså hönan tvingas flytta sig ut så. Så då kan man ju få förlänga det bandet. Så lite fångat. Så. Och där ser vi bra ut. Prova lite, se om man står på rumpan. Gör han lite. Så, följer med ändå. Svänger vi på. Och nu ska vi ha den där båten. Så då behöver vi flytta den här. Vi behöver flytta den där. De där två står ju på vagnar. Den här står på boxen. Den här behöver vi ha den blåa maskinen till. Och sen behöver vi även flytta den här. För den står för tajt emot bocken där. För där behöver jag ha in maskinen där och lyfta. Andra sidan är nog lugn. Nej, måste flytta. De här sliperserna. Ja, då får vi... Då var det mycket att flytta. Men så är det. Den där ställer jag nog in här. Med lite avstånd till den vagnen. Och så försöka flytta efter den lite. Så. Och så får vi ställa ut den där. Ja. Det är bara nöter på. Där kan den nog stå, tror jag. Det blir bra. Det eviga båtpusslet. Hur ser du då? Då flyttar den där då. Sen får jag hämta gafflarna. Och då är det bara att möblera in i grejerna igen här då. Nu ställer jag in de där slipersarna och de där små trädvaggarna längst in där mot väggen. Då tänker jag, tar jag den här båten här borta. Så, där får den vara. Så kan jag ställa den lilla båten där. Och så lilla vattenskåpen kan jag gömma undan här någonstans. Då blir det ganska tomt och bra här. För nästa gång man ska ha en båt. Eller så är det skönt att ha lite plats
Om man ska gräva fram den där till exempel, då kan man ju bara ta den och rulla över och ställa här. Slipper man kroka av och på så många gånger. Vad han har byggt. Lite så fint. Är du med och tittar här under? Ja. Jävlar, det var tjockt. Tjockt och varmt då. Nu ska den dockas på här. Nu går vi. Här har jag tillverkat en liten konsol där för en GPS-antenn. Där har jag gjort några små svetsar. Och givetvis så hade jag ju satt jorden i fel. Jag hade ju bytt slangpaket precis, så det var ju efter migen och då har man ju jordkabeln här på minussidan. Den hade jag glömt att flytta över. Då blir det så här. Och det tog ju förstås flera försök innan jag kom på vad det var som var fel. Jag vet inte om det syns, men då bular han ju upp wolframelektroderna. Så blev det ju fult förstås, givetvis. Där uppe. Jag har ju bara små svetsar där, för det går ju en kabel upp här. Så man får vara med och kyla lite här. Men det där räcker ju för den där lilla, den här ska ju sitta där. Och den här är ju som två GPS-enheter i. Det gör ju att den, för på en vanlig sån där plotter där. Om man har båten där på skärmen och så kör man framåt så riktar igen den in sig så fören är framåt där man åker. Sen om du backar, då kommer ju båten göra sådär. Fast egentligen vänder den ju inte på sig. Den här sitter ju två, så den håller ju även riktning på båten. Så backar du så backar den så. Men nu ska jag putsa till det där lite då. Så blir det nog bra. Det är svårt att svetsa så här. Vinglandes på en liten stege och... Ja, då är det fredag morgon här då. Jag hade ju planer här efter jobbet att jag skulle börja riva lite på min den här lilla traktorn jag köpte. Men det är vitt i fasen. Det är snö igen. Nästa vecka ska det väl bli varmt. Då tror jag nog faktiskt att det kommer att... Då kommer nog våren tror jag, för det här känns inte alls roligt. Nu ska jag göra den här traktorn lite gullig, tänker jag. Och det gör man genom att man tar bort de här fula dörrarna. Hakar av dem och de här rutorna. Då blir det mer bara som en ram runt där. Framrutan kanske får sitta kvar. Taket är fult. Det kommer få sitta kvar så länge så det inte regnar in. Men där kanske man kan göra en liten plåttak istället. Vartefter. Lyserna är ju fula tycker jag. Just att de sticker fram här som på en snigel. Så där kanske man kan ta och ändra lite på. Men jag vill nog ha kvar själva originallamporna. Ja. Jag tror jag börjar med det. För nu är ju våren här. Det har jag bestämt.
Så det är nog bara att skriva den. Jag kommer givetvis spara grejerna. Ni ska få se vad snygg den kommer bli. Så där lyfter den dörrarna. Sen är det ju som att det sitter en ram här som går runt så. Upp och där. Och så är det ju bara som en hake runt där. Och så är det en liten hake där och där. Så där man kanske ska ta den rutorna för sig. Eller? Hur sitter de? Jo. Det är nog en liten separat del, ja. Så den kan man nog skruva den där. Och där. Så tror jag. Att, nej, det kanske. Jo, det är nog fan så. Då får jag den själva rutan. Men har själva dörrramen kvar. Så jag plockar den dom först. Där galonen eller vad det är. Hänger ju liksom bara ner här. Så de plockar den. Jag tar den rutorna först. Så att jag inte har sönder dem. För det är synd. Vad jag kan se så sitter dörrramen enbart med den bulten och den bulten. Jag tror det är allt faktiskt. Kanske. Sen sitter den här huvudströmbrytaren. Sitter i den här. För den här kommer jag ju ta bort det här röda då. Då. Provar. Se om jag, de där kan sitta bra. Se om jag kommer åt den där. Nu satt den här klämd med den där bulten. Så den tog jag bort. Och då tar jag nog lika gärna bort det här fula lyset. Klipper nog bara av den där kabeln. De här funderar jag på om man eventuellt skulle kunna sätta här. Men i alla fall, jag tar nog bort de här. Så länge i alla fall. Sen här nere är ju allting löst. Sen vet jag inte riktigt hur det sitter här faktiskt. Sitter det bara klämt här eller? Nej, det sitter ju några små byglar upp här. Och det är bakom jag. Då kanske jag måste lyfta den rutan först då. Och... Oj, min rutetorkaren går väl igenom där eller? Ja. Så den där får man nog skruva den lilla skruven. Sen taket kan man bara göra så där och så där va. Ja, kan man ju lätta av det. Lätta upp det så.
sitter vingmuttrar där. Jaha. Det får vi hålla emot lite. Mm-hmm. Sitter så alltså. Ja, men det där borde ju inte vara så svårt. Jag tar bort den där med då. Knips, knips. Jag tror nästan... Nej, det ser jag ju att det inte går. Jag tror nästan det går att skruva den där och så skruva in den där. Men den är ju jättegrov där. Så enkelt var det inte. Men man skulle ju kunna göra några fästen där. Om det ser vettigt ut att ha lyserna där. Det kanske ser muppigt ut. Jag ska se om jag kan hitta några lite gamla bilder på. Eller titta på bilder på de här. Jag förstår inte annars. Det måste ju ha varit för lysare här. Eller? I alla fall. Nu har jag skruvat ur dem där. Så nu borde det väl ändå vara bara att fälla fram den här. Om inte den, för så kommer nog den där ta i. Men, nej. Oj. Hur sitter det här då? Hur sitter det här då? Här då? Hur sitter det då? Mm-hmm. Nej. Nej, det var bara att den liksom hade limmats fast här i den här lilla gummilisten här uppe. Så det gick bra. Så nu är det ju bara att lyfta ut då. Då! Gjort. Jag kan ju sätta den här kanske. Där! Den här har gjort sitt. Spick, spick. Mycket bättre. Det är en helt ny traktor. Jag stör mig på de här. Just de här. Och jag tror nästan att det bara är som en plattjärn som ligger upp här. Som en liten distans egentligen. Så den där skulle man egentligen kunna skruva den. Kapa av och bara ha en distans där man klämmer den där. Och så skulle det vara snyggt om den här var målad i grått upp så. Så egentligen skulle man ju lätta på det här och måla det där. Men det blir inte nu. Det blir inte i år. Eller i alla fall, nu vill jag ju bara ha igången och se. Så det funkar att köra. Alltså jag köpte ju den här mest för att det var roligt. Men en liten plog finns här borta som jag troligtvis kan köpa billigt. Då kan man ju faktiskt ploga ett potatisland. Och sen skulle jag vilja ha som en liten vägsladd till mig. Och lite grej. Man kan ju hitta på vad som helst egentligen. Men först är det ju att se så den går bra och funkar bra. Sen kan man ju fortsätta med det. Men det där har varit jättebra. Det är ju så smidigt att ta sig in och ut nu. Nu är det gott om plats att svinga sig in. Och jag är ju lång så det är lite bökigt så här med en trång dörr. Så orden kommer ju användas sommaren då. Så ja. Ja men det har varit. Det ser ju mycket roligare ut nu tycker jag.